Hej på er allesamman! Här kommer ett Youtube-klipp och det var ett tag sedan nu men det känner att det är dags för oss att gå vidare med det och i det här fallet så handlar det om måndagens lektion som jag höll som handlar om salter och jag tror att det här är ett område där vi behöver repetera och träna för att förstå hur det här med saltlösning och salter och joner hänger ihop den här lektionsserien handlar om periodiska systemet, positiva och negativa joner eh, idag. Och sen kommer vi till syror och salter som kan framställas av syror. Men vi börjar med en salt lösning. Du säga att ett salt, det måste du veta om, att ett salt hålls samman av elektriska krafter. Det kallas för en jonbindning. Och som du ser på bilden här så har du alltså en positiv jon och en negativ jon. Vad är en jon för någonting? Jo, en jon är inte det man tänkte på i gamla tider, Fattion, utan jon är en laddad atom. En atom är ju den minsta byggstenen som vi har. Du känner till att i kärnan så finns det vad då? Ja just det, protoner och neutroner. Runt omkring kärnan så roterar det elektroner. Det är du med på? Och de här elektronerna roterar i olika banor och varje som bana kallas för ett skal. De här skalen har olika egenskaper, de kan inte ta emot hur många elektroner som helst. Det första skalet kallas för K-skalet, det kan ta emot två stycken elektroner. Det andra skalet kallas L-skalet, det kan ta emot åtta stycken elektroner. Det tredje skalet kallas M-skalet, och det kan, om det är det sista skalet, ta emot 18 elektroner. Om det kommer ett skal utanför M-skalet, N-skalet då alltså, så kan M-skalet bara ta emot 8 elektroner. Så, så hänger det ihop. Eh, så K, L och M är skalen där elektronerna åker omkring. Och då är det så här att varje atom, som blir en jon, när den blir av med en laddning eller tar emot en laddning, en elektron alltså, strävar efter att ha skalen fyllda. Det finns en grupp i det periodiska systemet som kallas för ädelgaser. Det är den som är i gruppen allra allra längst till höger. Ädelgaserna har sina skal fyllda. Därför är inte de benägna att ge ifrån sig eller ta upp elektroner som de andra ämnena är på olika grader av det förstås. Utan de har uppgått något som kallas för ädelgasstruktur. Och den här ädelgasstrukturen det är någonting som alla atomer strävar efter att befinna sig i. Att ha lika många elektroner som det går in i varje skal. Om vi tittar nu på den här salta lösningen, om vi lägger det här saltet i vatten så kommer de här jonerna fortfarande att finnas kvar, positivt och negativt jon, men de kommer lösas i vatten. De kommer fortfarande vara nära varandra men de kommer vara lösta, saltet löser sig kallar man det. Men det fortfarande är fortfarande positivt. Och nu ska vi gå in och titta i det periodiska systemet och du har det i din bok. Jag kan inte exakt sidan nu när jag sitter här. Men du letar rätt på det, Titta i innehållsförteckningen och ta reda på vart det periodiska systemet är och så slår du upp det. Då är det så att i det periodiska systemet så finns det grupper och perioder. Grupper och perioder. Grupperna, det är de lodräta raderna i det periodiska systemet, alltså uppifrån och ner. Och de här grupperna är indelade så att man har systematiserat eller samlat ihop de atomer som har lika många elektroner i sitt yttersta skal. Det är grupperna. Sen har du perioderna. Det är de vågräta linjerna i systemet. Och de är kategoriserade på ett sådant sätt att i de perioderna, i de raderna, så finns det atomer som har lika många skal. Som du ser, väte till exempel. Väte har ett skal och väte har en elektron i detta skalet. Och på grund av att den har en elektron i det yttersta skalet, som är dess enda, så är den i grupp 1. Och på grund av att den har ett skal så är den i period. Ett. Så gruppen handlar alltså om hur många elektroner som finns i det yttersta skalet. Perioden talar om hur många skal atomerna har. Så hur många elektroner finns i yttersta skal av grupp 1-atomer? Det finns en. För det, det är det som handlar om i grupp 1. Och vilka joner bildas då från grupp 1-atomerna? Och här kommer vi nu in på förståelsen runt joner. Det är nämligen så att om en atom har en elektron i sitt yttersta skal, i det här fallet sitt enda skal, om vi tittar på, på väte, men tittar vi på litium så har de ju två, tre, fyra och sådär, men om man har en elektron i sitt yttersta skal då kan den här atomen välja mellan att ta upp ett större antal elektroner och på det sättet fylla skalen eller släppa ifrån sig sin enda elektron. Och då är det gjort så att det här ämnet, den här atomen, väljer den lättaste vägen. Precis som du och jag gör många gånger, vi väljer den lättaste vägen. Och det är lättast att lämna ifrån sig en elektron. Så om vi tittar på väte. Väte står i grupp 1 och när väte lämnar ifrån sig en elektron då betyder det att väte har fler protoner än elektroner. Det gör att väte får en positiv laddning så att väte bildar en vätejon som heter H+. Och man skriver inte H1+, vilket man skulle kunna göra. Men man gör inte det utan man räcker med att skriva H+, och då är det underförstått att här har vi en väteatom med en, eller en vätejon ska jag säga, för att det har blivit en jon nu när han har släppt ifrån sig en elektron och fått en laddning. Alltså den har inte nu lika många elektroner som protoner, det är det, det, är det som skapar laddningen, utan den har fler protoner än elektroner. Och därför får den en positiv laddning och blir således en vätejon. Litium gäller samma sak, Li. Den släpper ifrån sig en elektron och får således då en proton mer än sina elektroner den har och då blir det en positivt laddad litiumjon, Li+. Systemet fortsätter i grupp 1, natrium och kalium också. Så varför blir det så här? Jo, som jag har sagt, repetition. De uppnår ädelgasstruktur genom att lämna ifrån denna elektron i sitt yttersta skal och ädelgasstruktur, vad var det då? Jo, det var att alla skal är fyllda. Alla skal är fyllda eh, och det får de här i grupp 1 genom att lämna ifrån sig den enda elektronen man har. Nu går vi till grupp 2. Hur många elektroner finns i det yttersta skalet av grupp 2-atomer? Enkelt, två. Vilka joner bildas från grupp 2-atomer? Det är magnesium, till exempel om vi tittar på det, strontium och kalcium. Alla de här släpper ifrån sig de här två, atomerna, förlåt, två elektronerna som finns i atomens yttersta skal. Och när de släpper ifrån sig de här två, hur vet vi att de har två elektroner i sitt yttersta skal? Jo, därför att de är i grupp 2. Så när de släpper ifrån sig de här två elektronerna, jag kanske sa fel där, jag kanske sa atomer, men elektroner självklart två-elektronerna i sitt yttersta skal så kommer de alltså att hamna i ett läge där de har två stycken mer protoner än vad de har elektroner och då får de alltså en 2 plus-laddning. Mg2+, Ca2+, SR2+, alltså magnesiumjonen är tvåvärt eller 2 två plus-laddad eller hur man nu kan uttrycka det. Varför då? Därför att de uppnår ädelgasstruktur alltså får sina skal fyllda genom att lämna ifrån båda elektronerna i sitt yttersta skal. Börjar du se hur det funkar nu? Gå går vi till grupp 3. Hur många elektroner finns i det yttersta skalet av grupp 3-atomer? Det finns tre stycken. Vilka joner bildas från grupp 3-atomer? Ja, nu kan du detta. Här har du de, till exempel aluminium, AL3+. Varför det? därför att de uppnår ädelgasstruktur genom att lämna ifrån deras tre elektroner. Deras tre valenselektroner heter det. De elektroner som finns i det yttersta skalet. Och vad var ädelgasstruktur igen? Jo, ädelgasstruktur var att atomen har sina skal fyllda. Men här ser vi till exempel på aluminium att aluminium kan inte uppnå detta utan att lämna ifrån sig sina tre, ioner, tre elektroner och bilda då en aluminiumjon. Och en jon, vad är det för något? Jo, jon, det är en laddad atom. Om vi tittar på grupp 6, grupp 4 och 5 kan vara lite krångligt så vi går till grupp 6. Det finns ju alltid undantag i kemin men de behöver du inte bekymra dig för på den nivån vi är nu utan nu går vi till grupp 6. Hur många elektroner finns i yttersta skalet av grupp 6? Och nu händer det någonting här. Nu blir det ett skifte. Därför att de joner som bildas ifrån grupp 6-atomerna här skulle man kunna tänka sig att de här vill släppa ifrån sig sina sex valenselektroner. Alltså de elektroner som är i det yttersta skalet. Men då är det enklare för dem att ta upp två elektroner och fylla skalet istället. Så syre till exempel får nu en negativ laddning och svavel får också en negativ laddning så då blir det en syrejon och en svaveljon och de här två är två minusladdade. Varför då? Jo, därför att de har tagit upp två elektroner och då har de här atomerna nu som har blivit joner mer elektroner än protoner. Så de uppnår alltså ädelgasstruktur genom att ta till sig två elektroner. Det är enklare för dem att ta upp två elektroner än att ge ifrån sig sex elektroner. Därför så gör de på det här sättet. Vi tittar på sjuan också. Hur många elektroner finns i det yttersta skalet av grupp 7-atomer? Ja, det vet du nu. Det är sju. Vilka joner bildas ifrån grupp 7-atomer? Ja, det är fluorjon, klorjon, bromjon och jodjon. Varför är det så? Jo, därför att de har sju, atom äh, förlåt, sju elektroner i sitt valensskal, i sitt yttersta skal. Och då är det mycket, mycket lättare för dem att släppa ifrån sig en elektron, en, ta upp en elektron, förlåt mig, än att släppa ifrån sig sju stycken elektroner. Och då tar de i grupp sju, de tar upp en elektron och då har de således alltså en elektron mer än vad de har protoner. Så de uppgår no någon nätgasstruktur genom att ta till sig en elektron. Sammanfattningsvis. Joner från atomer. De positiva jonerna hittar vi i grupp 1, 2 och 3. De negativa jonerna hittar vi i grupp 6 och grupp 7. Och däremellan behöver du inte fundera på just nu utan det återkommer... Jag vet inte ens om vi återkommer på det till dig i grundskolan faktiskt. Men det är de här grupperna vi behöver fokusera på. Så grupp 1 heter grupp 1 därför att alla atomer som står där har en elektron i sitt yttersta skal. Grupp 2 heter grupp 2 därför att alla atomer i grupp 2 har två elektroner i sitt yttersta skal. Grupp 3 heter grupp 3 för att de har tre elektroner i sitt yttersta skal. Grupp 6 heter grupp 6 därför att de har sex elektroner i sitt yttersta skal. Grupp 7 heter grupp 7 för att de har sju elektroner i sitt yttersta skal och perioderna som är vågräta i systemet de heter perioder där kategoriserar man atomerna efter hur många eh, sådana här skal som de har. Men det behöver vi inte lägga jobba med just nu men det kan vara värt att veta det. Så tittar vi i grupp 1 så har vi alltså eh, atomer som har en elektron och den vill de gärna släppa ifrån sig och då får de en positiv laddning, väte, litium, natrium och kalium. Grupp 2, de kan släppa ifrån sig två elektroner, de blir alltså positivt laddade för de får två stycken fler protoner som finns i kärnan än elektroner och det blir magnesiumjon, kalciumjon och strontiumjon och alla de tre är 2 plus laddade. I den tredje gruppen, bariumjonen, och aluminiumjonen... Jag tror det är barium, du får kolla upp beras, så jag inte sa fel. <laughs> kolla det. Men hur som helst, de släpper ifrån sig tre stycken elektroner. Och det gör att de får tre mer protoner i kärnan än vad de har elektroner och då bildas, då får man alltså en 3 -laddning. De negativa jonerna, grupp 6, de har sex stycken elektroner i sitt yttersta skal, i sitt valensskal alltså. Och det gör att de... Det gör att de får den här laddningen. Så de negativa jonerna är i grupp 7 då, de har sju stycken valenselektroner, alltså sju elektroner i sitt yttersta skal. Och då vill inte de släppa ifrån alla dessa sju och grupp 6 vill inte släppa ifrån alla sex utan de här då kan då istället ta upp två stycken elektroner eller som i grupp 7, tar upp en elektron och på så sätt så får de sina yttersta skal fyllda och uppnår det som vi kallar för ädelgasstruktur. Och det gör att de i grupp 6, när de tar upp två elektroner, ja då är det ju två stycken mer negativa laddningar än positiva protoner, vilket gör att de får en 2-minusladdning. I grupp 7, de, de tar bara upp en elektron och då har de alltså en mer minusladdning än plusladdning Alltså protonerna vilket gör att de får ett negativt laddning. Fluor, klor, brom, jod. Alla de blir negativt laddade. Medan syre och svavel de får en två minus laddning. Och sen kan de para ihop sig. Magnesiumoxid till exempel. Här har du Mg2 plus från grupp 2 positiva till syre i grupp 6 negativa. Och då hittar de varandra och deras laddningar stämmer så blir det magnesiumoxid. Fantastiskt va? Det finns många sådana exempel man kan para ihop atomer av liknande laddningar. Men det här var grundläggande. Joner från atomer, en jon är en laddad atom. En gruppen i det periodiska systemet är en kategorisering, den är lodrätt och den talar om hur många elektroner som finns i yttersta skalet. Perioden, den är vågrät och den talar om hur många skal atomen har. Jag hoppas att du har kunnat hänga med i detta. Om du inte har gjort det, lyssna på det igen och igen och igen och igen till dess att du kan det här. För att det här är inte speciellt svårt om man, om man så att säga knäcker koden för detta. Och det tror jag att du kommer göra för att du som lyssnar, jag vet att du är väldigt duktig. Så, läxan så alltså till måndag eh, vecka 11 är det som du har fått höra just nu. Tack så mycket och ha en trevlig fortsatt dag eller natt eller kväll eller vad du nu är när du lyssnar på detta. Hej då!